High five. Kom hit. Snurra, snurra. Hopp, snurr. Good boy. High five. Sitt. Tass. Andra tassen. Andra tassen. Andra tassen. Lite ner. Kryp hit. Nej, kryp. Good. Kom hit. Rakt in. Glöm mer. Upp. Hands up. Död. Good boy. Upp. Sitt. Ta inte den. Ta inte den. Ta inte den. Stanna där. Stanna där. Ta inte den. Ta inte den. Ta inte den. Varsågod.